Men i en valrörelse, när man ska få ut sina politiska budskap, så är 100 000 kronor en droppe i havet. Det kostar mer att sätta in en halvsidesannons i en kvällstidning. Om du går över gatan och frågar vad de politiska partierna där bränner i valrörelsen, så får du ett svar som varierar mellan 7 miljoner och 70 miljoner. Det är vad de lägger ner på att få ut sitt politiska budskap. Ja, de lägger ner riktiga pengar. Vi har varken pengar eller personal. Vi lever på de pengar vi själva sätter in och de gåvor vi får. De här pengarna har vi fått som en gåva för att uppmärksamma den frågan som står högt på vår dagordning, nämligen lönediskriminering. Det är det vi ska använda de här pengarna till. Och hur kan vi bäst använda de pengarna för att få upp den politiska skandalösa frågan om att kvinnor inte får lön utifrån det arbete vi gör? Ska vi använda dem till att sätta in en annons? Eller ska vi använda dem så här? Vi använder dem så här, men vi tror och är då övertygade om att vi får betydligt mer publicitet genom att göra så här. Det känns inte rätt, det känns inte lätt framförallt. Men det som verkligen känns, det är de kvinnor som varje månad i sitt lönebesked ser att lönen inte räcker till eller att de får ett par tusenlappar mindre än kollegan som är man. Det känns, och det känns inte rätt. Och det är halva befolkningen som har den situationen. Och den frågan måste upp i det politiska samtalet. Vi har ett förslag till lösning för att vi ska börja minska gapet. Det förslaget måste ut till människor så att de förstår att det går att göra någonting åt det här. Och det finns ett politiskt parti som driver den här frågan. Jag tror att många blir provocerade. Jag är provocerad själv av att stå här och elda pengar. Jag är inte någon som har haft mycket pengar i mitt liv. Jag tycker att det är oerhört provocerande. Men jag är ännu mer provocerad av det faktum att vi fortfarande har en lönediskriminering som är så stor. Att samma summa pengar är det som finns i den här att vi har den här typen av lönesättning. Det är ett hål mot kvinnor att vi inte får betalt för det arbete som vi gör och det utbildning som vi investerar i. Det provocerar mig ännu mer. Studio Total kom med en idé till en idé om hur vi ska hjälpa er för att vår verksamhet så kan man alltså ansluta pengar utifrån sig.
decennier efter decennier diskriminerar kvinnor på arbetsmarknaden. Det är en mänsklig rättighet
att slippa bli diskriminerad.